Hej och välkommen till Fantasytuben. En ny fantasykanal där jag gör lite fantasymaterial och lägger upp lite i synnerhet om allsvenskan fantasy. Och tycker att du är okej, tycker att det funkar, tycker att det flyger, så dra gärna en like, subscribe till kanalen så kanske det kommer lite mer material här framöver. Jag vet inte riktigt hur du känner att det har gått i år, men känner du att du har gått kast i alla dina ligor så har du ett erbjudande här ovan om att haka på en ny liga. Fantasy-tubens egen liga och den kommer starta nästa omgång, så det är en liga som du fortfarande har chansen att vinna. Så välkommen att haka på den. Nu över till omgången som var. Och den här omgången så samlar jag på mig 50 friska poäng och med det är jag inte nöjd. Jag hade en ranking på plats 47 och jag föll som en sten ner till plats 63. Så för några omgångar sedan låg jag på plats 27, men nu vandrar jag sakta men säkert neråt. Så det känns väl sådär. Och den stora plumpen den här veckan, det var ju valet av kapten. Jag valde mellan Besara och Jas i Hammarby. Och jag valde Jas. Jag tänkte han kommer att få en ass och en nolla. Så jag tänker det blir bra poäng. Så jag satsade på honom och det visade sig vara helt, helt fel. Totalt inklusive kaptenspoäng så blev det ju 2 poäng. Så inte ens liksom 60 minuters poäng fick han i den här omgången. Och det är egentligen det som är skillnaden mellan en grön och en röd pil för mig den här veckan. För annars är laget okej ut tycker jag. Men det känns bra. Det känns bra att ha en AIK-försvarare med. Jag satsat på dubbel AIK-defensiv ganska mycket den här året. Och det har ju inte riktigt lönat sig. Men en känns bra att ha ändå. De senaste omgångarna har ju Larsson levererat också och han gjorde inte det den här omgången, men det förlåter vi honom för, vi som har haft honom nu några omgångar, för att han har ju gjort returns nu några omgångar i rad. Salomonsson känns också som en bra, ett offensivt hot också i Göteborgs försvar. Han får ju return här även om de släpper in massa mål, så får han ändå in lite poäng, så det är vi nöjda. Sen har vi Vaitsiakovic och Karlsson som kommer in från bänken med 7 smutsiga poäng var. Så det får man ju be lite om ursäkt för att de kommer in. Vidare så är det ju Badou och även om han blankar den här omgången så vill jag ju fortfarande rekommendera alla att ta in honom, för han känns som verkligen poängspelare och jag tror att de allra flesta har hittat fram till honom redan, så kanske inte behöver ge den lilla påminnelsen. I övrigt så fortsätter kräftgången bland mina anfallare. Jag satsade förra omgången på Edvardsen som fick 1 poäng i 45 minuter. Och han blev den här omgången Berisha som visserligen fick poäng. Men eftersom alternativet förra veckan var att när jag valde mellan Edvardsen och mellan Nyman, så hade Nyman varit ett betydligt bättre val som gjorde returns både förra omgången och den här omgången. Vidare har jag ju Thelin. Jag tänkte att Malmö offensiv, jag vill ha någon täckning där och det kändes som att han var det givna valet. Men han har inte sett så involverad ut och har inte haft så högt XG i matcherna heller, så troligtvis kommer jag ta ut honom den här omgången. En som jag inte tar ut trots att han blankar nu, det är ju Antonsson, och det är ju för att han brukar ju inte blanka och han kommer troligtvis inte göra det nästa omgång. Så han sitter kvar på ett fint pris också. I övrigt kan man ju säga, vi kommer tillbaka till det sen när vi pratar lite framtida transfers, men många av oss kommer ju få det kämpigt i backlinjen här framöver med massa avstängningar och gula kort som har kommit på. Om vi tittar lite på omgångens bästa lag så ser vi att det är i princip den som håller nollan och gör lite räddningar som blir omgångens målvakt. Kanske inte så jättemycket att anmärka på just målvaktsplatsen. Oftast känner man inte så jättemycket på att byta den. En som däremot har levererat och kommit igång får man säga är ju Otieno som kraftigt underpresterat och kanske fortfarande inte sett helt på sin peak i år. I övrigt så är det lite försvar här som alltså, det är nollorna som gäller. Då kommer man in här. Värt också att notera att Bojanic verkar kommit igång och Hammarby offensiv och defensiv är ju riktigt stark, i synnerhet mot de lite svagare motstånden. Så jag kommer att fortsätta ha Berisha och Besara och Jas, trots att Jas är avstängd just nästa match. En annan spelare som kommer upp här igen, det är Nanasi, och det känns ju som att han gör mål i varje match nu och man var ju sugen för några omgångar sedan att haka på där. Jag har inte gjort det, men vi får se. Det kanske blir denna vecka som jag gör det. Och i avsaknaden av Berg så var det ju många som trodde på Norling och Norling-mål. Det var ju helt rätt, även om det kom sent i matchen så
fick han ju en hel del poäng inkassera. Och en som såg riktigt vass ut och verkar riktigt vass, synnerhet på XG-siffrorna också, det är ju Larsson i Häcken. Och honom kommer vi kika lite mer på lite senare. Englund kom in och han gör det han gör, han petar in några bollar och verkar vara ett gott alternativ även framåt här. Om vi tar lite tankar framåt så ser laget ut så här. Jag formerar det och strunt i kaptensbindeln. Den kommer inte sitta på Salomonsson utan den kommer garanterat sitta på Jeremejeff, som är en spelare som jag rekommenderar att alla tar in framöver. Han har sett lite svagare ut. Han har haft låg XG de två sista matcherna, men förra matchen så spelade han ju ingenting, så det är kanske inte så konstigt. Han var väl inte riktigt på sin peak heller mot Djurgården, men jag tror att när det blir enklare motstånd i form av Sundsvall, som vi har lärt oss att verkligen satsa på, eller satsa emot snarare, så hoppas vi och tror vi som kommer sätta kaptensbindeln på honom att han ska göra minst ett, gärna lite fler mål. Och i övrigt så är det ju Häckens offensiv som dominerar alternativen att ta in den här veckan. Vi har ju Simon Gustafsson, vi har ju Sadik, Larsson som jag nämnde. Och Larsson såg ju riktigt bra ut här sist. Han hade 1,23 i XG förra matchen. Så vi får se. Du kanske vågar gå på Larsson, kanske vill ha två stycken Häcken offensiv. Det är ju faktiskt någonting man kan rekommendera emot Sundsvall. Tänk bara efter lite innan du satsar fullt ut på Häcken offensiv, för de kommer ha riktigt tufft spelschema efter Sundsvall som är nästa match. Så det kanske lutar åt att jag bara kommer ta in en Häcken-anfallare. Som sagt, Nanasi som ni ser på bilden, han är också av intresse och tickar igång och hade också riktigt högt XG förra matchen, så honom kan jag också rekommendera. När man tittar på laget i stort så är det ju lite fun with flags här. Det är lite spelare som är flaggade och Jas och Larsson vet vi kommer definitivt missa nästa omgång. Jas spelar ju mot Mjällby och Larsson spelar mot Degerfors. Det är ju riktigt bra matcher de man gärna hade haft dem på, men det är som det är och nu väljer båda att ta ett guldkort samtidigt, så då får vi se om jag kommer gå på AIK och Göteborgs defensiv eller om jag kommer gå minus den här omgången bara för att slippa Malmös eller Djurgårds anfall. Vi får se hur det blir. Hoppas du tyckte det var roligt att haka på. Hoppas du vill haka på fler gånger. Är det så att du tycker att det funkar och är roligt, så likea, subscriba, så kommer det lite mer material här framöver. Och kom ihåg att går det dåligt är det alltid otur. Går det bra, då är det alltid skicklighet. Och fantasy är inte meningen med livet.